På landet har vi en fristående rök som alltid varit en viktig del av vår matlagning. Att kunna tillreda sitt kött eller sin fisk helt utan el och dessutom få göra det utomhus ger en extra dimension till matupplevelsen. Så när möjligheten dök upp att bygga en rök hemma så var det givetvis något vi ville genomföra. Rödspättan är på plats. Havskräftorna här, de är ju förkokta så de ska lägga in lite senare så att de bara får en lätt rökig smak. Det jag ska göra nu är att försöka hålla temperaturen här på mellan 45 och 60 grader. Jag eldar med alved, vilket är traditionellt bra för att ge en rund, fin smak. Men nu är det så att man till exempel bara har då björkved. Ja, då ska man försöka ta bort näven för att den sotar väldigt mycket. Det vill man inte ha på sin fisk eller på sina skaldjur. Är det någon som känner igen den här staden så det beror på att den här är en del av Attefallshuset som jag byggde. Det är alltså en programserie som heter Björn bygger Bo Attefall. Då kan man följa hela det projektet. Den är en fristående konstruktion den här. Den har alltså en egen bottenplatta som är gjuten på berg. Den är inte ihopmurad med husets fasad, utan det är faktiskt en luftspalt mellan husets vägg och eldstaden. Varför man inte ser det nu, det är för att den är klädd med skiffer som då går hela vägen in. Materialen då? Ja, för det här är en väldigt traditionellt byggd eldstad. Det är inte speciellt många, men jag har dem här borta. Ja, det är väl egentligen bara fyra produkter faktiskt. Murtegel, lertegel, dels den här massiva stenen ni har använt men även en som har 19 hål i sig som också faktiskt kallas för skorstenstegel. Sen är det puts- och murbruk C som murat alltihop med, funkar även alldeles utmärkt att putsa. I själva eldstaden, det vill säga där brasan brinner, där har jag då klätt väggar och golvet kan man säga med den här eldfasta stenen. Och den sitter då med ett eldfast bruk, vilket det också är fogat med. Och det här är då för att klara de höga temperaturerna. Sen är ju då den här spisen svart inuti och det här beror på att jag faktiskt har spraymålat den med en värmebeständig sprayfärg och det håller alldeles utmärkt. Så att det här var det jag byggde med, men hur är den då konstruerad? Jag skulle nog enklast förklara den här spisen som att det finns två ställen att elda på, men det finns tre rökkanaler. Det står alltså en liten kamin på insidan och sen är det då själva öppna spisdelen där vi eldar här. Kaminen där inne har en rökkanal som går upp här och hela vägen ut. Sen har ju öppna spisen sin rökkanal som går här inne och också hela vägen upp. Men då finns det ju då ett utrymme, blindutrymme så att säga, som finns här bakom. Och det är ju på så sätt som jag har skapat röken. Att nyttja det här utrymmet genom att ha ett hål och stoppa in då två luckor. Och sen då montera det här spjället som gör det hela möjligt. Och det är nämligen så att jag kan då styra rökgaserna från öppna spisen. Antingen då att de bara ska gå rakt upp i den kanalen som är avsedd för den. Eller så styr jag ut dem i den kanalen där jag har min rök. Så att på så här sätt kan jag då reglera precis hur mycket värme och rökgas jag vill få in just i rökdelen. Sen, för att kunna göra ytterligare en justering så sitter det också ett spjäll där uppe. Och med det kan jag styra hur mycket av de här rökgaserna jag vill släppa ut från det som jag kallar för rökschaktet. Har man en önskan om att skaffa sig en murad eldstad så här så är mina två bästa tips att konsultera, prata med en erfaren muramästare som man just har murat eldstäder förut. Så man vet att när den väl är klar så kommer den fungera som det är tänkt. Och konsultera en sotamästare innan man börjar bygga. För det är nämligen så att innan man får ta en eldstad i bruk så måste den godkännas. Det vill säga att den ska besiktigas och godkännas. Och har man då diskuterat igenom förutsättningarna innan med sotamästaren, ja då är givetvis chanserna mycket större att eldstaden kommer bli godkänd. Vill ni se fler filmer eller söka mer information, gå in på finja.se.